Forsberg, det har gått lite sådär i träningsmatcherna. Ni har ny chans imorgon mot Vita Hästen borta. Vad vill du se då? Ja, det är mycket som vi har fuskat med de här två senaste matcherna tycker jag. Och matcherna har väl också tillåt oss att göra det på något sätt. Va? När vi började göra en väldigt bra match mot Rögle i strukturmässigt hur vi vill framstå. Och sen att vi kanske inte kunde hota dem tillräckligt mycket framåt, det är väl kanske en annan sak då. Men jag tycker ändå den matchen skapar vi en hel del chanser för att göra fler än två mål. Men mot de här lagerna nu när vi har mött lag som vi haft ett stort puckinnehav i, så tycker jag vi har fuskat mycket i spelet och blivit bekväma och långsamma. När vi har chansen att vända spelet snabbt så håller vi och så vidare. Och tagit på oss ganska fula dagliga vanor om man säger så. Så vi vill se ett helt annat gäng imorgon här nu mot Vita Hästen som spelar en hockey som på sikt ska räcka till i Allsvenskan. Och som vi spelar nu så räcker det inte till i Allsvenskan. Ni har ändrat lite i kedjeformationerna. Det är lite att prova sig fram lite vad som funkar kemimässigt eller? Ja, vi är ju ett läge där vi har ju alltså lite spelare som ska ge oss svar här, och de måste ju få chansen att spela och visa vilken, kanske delvis också vilken roll det faller åt, va? Om man tittar på sådana bitar också, va? Sen kan man inte hålla på i all oändlighet och ändra kedjor och så, va? Men nu tvingas vi göra det i helgen ändå för vi har lite skador, så att, men det är ju som det brukar vara, så det är lika bra vi får träna på det också. Vilka saknar du? Karl-Johan Sjögren och Tete kommer inte att spela, de har problem med skador, och Karl Olofsson är osäker för han tog den här vaccinsprutan igår, så att vi vet ju inte, det brukar kunna vara ett taskigt utfall för vissa spelare när man tar den, men vi hoppas på Kalle och då har vi fyra lines att sätta ihop i alla fall. Ni har haft back- och forwardsmöte, om du beskriver ett sånt möte gå till, om jag hade varit forward till exempel, hur hade det låtit? Att du måste snäppa upp. Så enkelt är det, och det är väl det det handlar om, va? Att förstå vad det innebär att kliva upp en serie mer än vad jag tycker många inte har gjort hittills i de här två sista matcherna, utan det gäller att vara påkopplad här nu från nu, alltså egentligen hela vägen såklart, va? Men har man inte förstått det nu så måste man börja på koppla på det nu, va? Och det är attityden att vilja spela hur man vill spela, hur man vill framstå, vad har jag för uppgift, hur ska jag göra mina lagkamrater bra och så vidare, va? Och där tycker jag vi har lirat med fel instrument nu ett tag, och det behövs skärpas tills pronto, och det är inte frågan om att vinna eller förlora, utan nu är det hur vi vill framstå och hur vi vill spela. Spelar vi en hockey som vi kan bygga på och bli allsvenska i, det är starkt. Vi får inse att vi kommer många gånger acceptera att motståndarna har pucken mer än oss. Och där har vi lirat på fel håll nu. I det här samtalet, där har man högt i tak och även spelaren får komma till tals. Ja, alltid, så är det ju alltid. Va? Man, i början är det väl kanske en envägskommunikation till spelarna när man går igenom vissa saker. Så när man har släckt ner videon och pratat färdigt så öppnas det upp för diskussioner. Va? Men i det här fallet var det inte så mycket diskussioner. Utan jag tror jag fick fram mitt budskap och kommer att krävas av spelarna. Det var ju inte något taktiskt vi pratade om nu. Utan det var ju en egen taktik vad du har. Alltså jobba med my business. Va? Vad kan jag bidra med? Va? Och flytta inte över problemet till någon annan. Eller börja prata om God's business och väder. Va? Utan det kommer inte leda någonstans. Utan en litet drag i handbromsen i ett tidigt skede och som väcker lite varningsklockor. Då förväntar du dig att se lite mer svar imorgon i alla fall? Ja, alltså det som jag säger, va? Sen om det räcker till att vinna hockeymatch just nu, det kan ju vara sekundärt. Va? Men vi vill se att vi jobbar efter det som ska betala sig på sikt. Va? Och vi måste jobba för att bli allsvenska i vårt spel. Och spelar vi som har gjort de här två. Det är inte frågan om att vi har varit sämre än hockeylag här. Vi var bättre än Härlev spelmässigt. Vi var bättre än Nybro spelmässigt. Men vi förlorade matcherna. Det finns ju en anledning till att vi förlorade matcherna. Vem ställer du i mål imorgon? Preliminärt blir målvaksparet. Vi kan säga så här. Vi tränar först. Men Linus är aktuell för att stå en tuffare match. Absolut. Alltså, det lutar åt Linus. Vi säger stort lycka till och se fram emot vad som kan hända i Norrköping. Tack för det.